Välkommen till Ahmed Beat. Ahmed Beat. Beat. Vad gör du? Din mamma. Men välkomna till Jarsina. Okej. Nu är Erkubbe. Okej, jag glömde bort hur man spelar. Har du? Det. Det är confirm. Ja. Tryckte på enter. Bra, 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 bra. Jag undrar om... Nej, den feature funkar inte. Nej, då får jag väl ha en kille bara. Då får jag väl ha en... Vänta, kan man customize? Ja. Jag har missat så många uppdateringar. Så... Jag vill ha den eller den. Den. Nej, eller den. Den är mer den. Kolbyto. Den skämmer du. Oh, vänta, det där håret är jättesvårt. Det är bara killhår. Det där håret. Okej. Hair color. Det är lila. Lila. nej, grön. Det är grön. Ja. Okej. Okay. Det där ser inte ut som en kille. Aj, grön också. Aj. Nej, det får vara så. Han ska ha 3D glasögon. Nej. Så. Nej, what the? Nej, what the? Med gelin. Så, du får ha finish svenska. Svenska. Du ju vann du på oss idag. No. Så. Den. Ja, precis. Och vilken ska hon ha då? Vänta, här. Den vanliga. Hej och välkomna till Skip! I can't... Vänta, var det där en intro, Katsu? Ja. Hej. Hej! Skip! Alltså, det här är helt nytt för mig. Det är det här fanns från början, från det där psykopatspelet som vi spelade innan. Ja, det här är april 2016. Jag såg inte att det såg till med datum. God. Vänta, nej, det där var inte med. Det där intro Katsu och sånt. Jo, det var med. Det var bara det att jag inte hade börjat med. Okej. Undrar om videogame, man kan spela videogame sen. Okej, men hur ska man... Vilken ska vi ta då? Det finns lite fler. De här är två nya typ. Okej. Och den här. Här, vänta. Jag väl. Vänta. Jag väl. Vänta, va? Ja. Den är bara dålig, det är en debug. Nej, inte Ahmed. Nej, inte den, alltså... Vänta, vi tar den här. Det var dem, de suger! Tog de? Ja. Ska du inte bara döda alla? Nej, jag ska bara knacka. Okay. Oh, man kan, alltså, jag har ingen aning om uppdateringarna. Jag är liksom... Det här är samma som förut, okej? Du är inte efter. Din mamma är efter dem. Nej, men det där med... Det har var inte varit med från början. Jo. Och alltid så svarar den inte när den ska till skolan. Just det, till det här. Det är som sagt en ny uppdatering med en ny skola. Och jag tänker mörda alla direkt. Den är ännu mer så goj. Okej, sen får inte se mig. Men sen ska jag knacka. Det är typ 50 personer på skolan, så det kommer ta jättelång tid att döda alla. Jag tänker inte... Du får inte döda alla direkt. Okej, okay, men då måste jag släppa den här. Dropp det, Ahmed. Nu får du göra smart och ta ut dina rivaler långsamt. Vilka rivaler? Jag har inga rivaler. Kanske typ personer som jag känner på riktigt. Typ din mamma. Men du har inte sett en ny uppdatering i skolan. Nej. Titta, skolan är jättecool. Och Cherry Tree är inte där, utan Cherry Tree, den är här. I mitt. Och det är fortfarande skolkande tjejen. Ja, hon som inte är CP. Eller skedde. Skedde. Hon är också Sailor Moon. Computer player defeated. Hon är också Sailor Moon. Skedde. Khamed. Visst är du Khamed? Jag är Khamed. Vad gör jag, vänner? Vänta, hur ska jag döda dem snabbt då?
Jag menar, hur ska jag döda dem? Ach, vänta. Okej, vänta, först ska jag kolla om du först ser ska jag reputation all jalla. Kolla på den här nian och se att det är ett ansikte. Det är en arg nia. En arg spegel med en nia. Var är alla? Och där är de. Okej, kan jag få prata med dig? Och alla killar har samma uniform, eller? Mm, coolt va? Okej, buy, gossip, compliment. Du måste bli populär. Ja, jag ska komplimenta dem om... Really, wow, thank you, that's my mama. Du måste ge alla komplimang. Få dem att tro att du inte ens är på... Titta, om jag släpper, då kan jag inte trycka, men om jag trycker så här går det inte. Men du måste trycka alla samtidigt. Vänta, här. Det ser. Vänta, du kanske bara ska... Mhm. Så att det inte går. Men det går om man gör det, om man gör det pro style som är irriterande. Så, man spammar det. Så. Jag vet att det har jag redan pratat. Nej! Nå. Bye! Fast det funkar med att trycka neråt. Det är det som är konstigt. Vi tittar på henne. Titta på henne. Åh, oh, herregud, hon är... Okej, okay, bästa kameramiken! Det ser ut som du i verkligheten. Det här spelet är så himla verkligt. Titta på oss, 5 miljoner människor. 5 miljoner människor. 5 miljoner människor. 5 miljoner. Men alltså. Så. That you look lovely to die. Så alla möts i mitten. För att typ så här. Kan man inte typ springa alla? På något sätt skulle man kunna göra. Oh, thank you, din mamma knast. But that's it. Åh, det där var Sempa. Jag såg inte det. Ja, just det, han hade grönt hår. Ja, men han var exakt likadant som hon. Ja, det var det jag menade. Åh, ja, så det verkar... Just det, hon... Task, just det. Just det, hennes BH. Titta! Hennes BH är någonstans runt på skolan. Thank you! Niska magen. Okej, vänta. Ge henne en komplimang också. Gör det. Och du måste ta ett kort på henne. Jag ska ta ett kort på alla... Nice. Måste ta kort på alla innan du dödar dem. Ja, oh, men den där funkar inte då. Okej, okay. Då står jag väl här i mitten av tjejcirkeln. Såhär enkelt att ta fot på alla. Så, send... Fucking me. Coward. Ja, jag bryr mig inte. Okej, okay, så är jag, just det. Så. Och sen... Henne... Så, nu ska jag bara... Vad är det här? Night vision. Wow, cool! Titta, man kan se gitarren där. Vänta, hur kröp man är nu igen? Kan man se gitarren på matsalen? Men hur kan man krypa? Hur kröp man nu igen? Vad är det? Shift? Shift? Nej, den springer med. Caps lock. Vilken var den igen? Var det kanske... Ochfen. Ochfen. Vad det betyder? Allt. Allt gör. Det skrattar. Du får meddelanden. Bästa vinklarna ever, eller hur? Wow! Vad var det där? Det lät såhär... Det var en telefon som vibrerade. Åh nej, hon ska döda senpai. Vem? Tjejen som sprang, tror jag. Åh! Nej, senpai! Nej, det var ett skämt. Senpai alla älskar senpai. Vänta, gå upp till senpai och säga att han är senpai. Vänta, task, student info...
har du bara några studenter kvar. Ja, det. Foto. Det där är ju massa. Gå till dem. Ta kort på senpai. Nej, jag har redan senpai. Eller vänta, jag kan ta kort på senpai. Även om det var det du pratar om, jag vet. Jag menar inte att du skulle skicka det till infot sen. Nej, jag skickar inte. För att jag har redan fattat någon. Eftersom Yandere Chan vet allting. Fast jag måste ta foton på alla andra. Men så hon infot sen. Tror du hon går på skolan? Din mamma går på skolan. Blir jag klickar allt utan. Eftersom att min mus kan hamna utanför. Vad skedde? Vänta. Titta, bästa fotot. Vänta, här jag har en idé. Vänta. Förstår. Yo, what's up? Så jag. What's up, homie? Bye bye. Bästa. Bästa kom av veckan. Där kom hon tillbaks. Vad har hon varit? Yay. Nej, hon fick ett telefonsamtal. Jag visste det redan för jag har sett när hon har spelat det. Men jag tror samtalet är om att typ att hon ska vara en. Att hon ska typ vara. Jag vet inte. Någonting. Du skulle följt efter henne när hon sprang iväg. Ja, men det sa att hon skulle döda senpai. Jag bara, what the fuck? Did I tell you? Okej, men jag måste ducka för jag måste kunna ta foton på alla strosor. För då? Får du betalt? Jag vet inte. Jag vet inte. Duck. Åh, men Nemo! Din Ahmed. Du kunde väl sagt det igår. Va? Okej, nu är det alla som har det göra det. Vad ska jag göra? Sen. Excellent. Spring iväg. Ingen såg någonting. Jag bara kryper runt som en leopard där, mjau. Nej! Det är lyck! Ingen ser det här! Ingen ser det här! Ingen såg det här! Ingen såg det här! Ingen såg det här! Det var massa som såg det! Ingen såg det här! No. Hur ska man ta foton utan att man ser? Du måste restarta! Och den här gången följa efter henne när hon får ett samtal. Vi startar hela grejen. Vänta. Jag är sjuk. Jag kan inte ta foto på dem. Okej, jag kan inte. 13 plus. Men Leo. Åh, titta, hon böjer sig framåt! Men vänta, kan jag kanske ta foto på hennes? Men du. Nej, men jag ska ta foto på hennes. Vänta, har hon hennes bara? Nej, hon har inga. Lol. Hon har inga! Nej. Jo, det hon. Jag kan inte ta foto. Jo, det kan jag. Det ser ut som att hon inte har något när hon böjer sig framåt. Hon bara bugar till din ägare. Vänta, försök ta kort på hennes ansikte. Ja, just det. Hon, Chipperson. Icke Chipperson, men ja. Hon är inte... Nej! Bästa ansiktet, kawaii. What? Nu måste dimma. Okej. Du måste... Men restarta. Nej, jag behöver inte restarta. Eller jo, jag restartar. Nej, jag har tagit foto på. Okej, den syns inte. Den kan inte räknas. Okej, night vision. Hur gjorde du det? Du vet, överallt. Man trycker överallt och ingenstans. Man trycker på överallt och ingenstans. Knappen.se. Var är gitarren? Gitarren är borta. Hon som sprang iväg, hon skulle ta gitarren. Ja, det är massor med grejer där. Jag måste gå och kolla.
Men gå in i Easter egg menu så kan du starta om. Jag vet. Var i där. Var i Easter egg menu där. Nej, det här är debug menu, just det. Här. Change day. Nej, ett disable. Okej, det funkar väl lika bra då. Fast nu har min reputation gått till 00.se. Nej, men det gör väl inget. Du kan få tillbaka allt. Men så fort folk går in kan du göra dem en komplimang. Men jag har i alla fall studentinfos kvar. Det är bra. Eller hur? Ja, men du kan... Så här regnbågsfärgat. Du. Men kolla då, jag tror de är sorterade i hårfärg med det. Det är det. Fast den ljusblå efter den mörka. Nej, gå inte in på den sidan. Se, alla på en gång. Ej! Nej, det var Sempa! Känn inte igen honom med håret. Han ser så god ut. Spring fram och ge en komplimang till henne. Alla kollar på telefonerna innan de kommer till skolan. Bästa ever. Det är som jag. I don't care. Jag vill bara kunna prata med på riktigt utan att jag behöver använda de här dåliga knappintryckningarna. Bara kunna skriva in grejer. Malaria.se. Det känns som att jag har hört den reklamen. Vuxenlekar. Vuxensaker. Vuxen.klart. Åh. Intressant sida. Titta hur många det är. Du, vänta, du har inte något kort på honom. Jag har inte något kort på henne heller. Jag har typ inget kort på någon. Ja, oh, hon har läppstift och det där. Vad den heter, knäckbollar eller något sånt. Vänta, snart måste du gå in i centrumet och kolla. Titta, har jag inte fått på heller. När hennes telefon ringer måste du springa iväg. Nej, men jag vet vad det kommer vara ändå. Så. Ja, visst. Titta! Vänta, göm dig där hon kommer komma. Där påminner man Lucina. Fast deprimerad Lucina. Det där ser ut som lite som Janerutjan. Nej. Vet du? Jo, när hon, det är samma animation som när hon är nära Senpai. Ja då. Men ändå. Vänta, ta kort på henne. Jag vill veta vad hon heter. Okej, nu. Och där försvann de. Bästa fotot. Yes! Send. Okaruto! Crush Senpai! Åh, men vi måste döda henne! Henne får du döda allra först. Nu? Nej, gå in i Town Square. Nej, vänta, vad heter det? School Square. Men kanske honom har jag identifierat redan. Bra Sverige, kanske honom har jag identifierat redan. Fot på öra, bästa. Nej! Okej, vänta, nu går alla dit till... Inte alla. Vissa går dit ju, som du kanske ser. Alla med band går till höger. Tja, senpai, jag vet inte vilken av er som är senpai. Däremot. Det är två exakt likadana. Det är den till vänster är senpai. Han som får svart hår när... Ja, precis. Som de borde fixa det egentligen. Eftersom att han har svart hår som default. Det är därför. Ja. Annars skulle det visa mörkgrönt. Ungefär som med den där tjejerna. Titta, då där fortfarande rött hår. Ahmed! Jag gjorde inget! Din mamma bara... Vi ska ha lite... Öbak. Okej, jag har en task. Okej, ska jag göra den tasken då? Nej, du måste... Nej, gör inte det. Vänta på att hennes telefon ringer. Ja, men under den tiden så ska man börja komprimera alla. Du måste... Det är fortfarande 13+.
Det är den rosa tjejen. Sorry, never mind. Jag är helt säker på att det inte är en hemsida. Ska jag testa gå in på det? Ja, visst. Gå in på det nu. Hur länge har du spelat in? Typ såhär 20 minuter. Tack så mycket för allt. Hej då. Tack så mycket för mitt liv. Men vet du vad som händer när lång är den?